Så här på påskaftons kväll har jag lovat att mina barn att vi ska skjuta lite fyrverkerier. Så vi ska göra det nu. Häng med. Ska du också panga? Ja. Är det kul att panga? Nej, Emma ska panga. Är du en pangbubbe? Jag ska panga. Ja, ska du panga också? Jag ska panga. Och där har vi lite panggrejer. Jag har fixat en liten tårta som vi ska bränna av här, tänkte jag. Det blir nog kul. Alltså. Ja, det var en Svea Airbomb. Fina saker för en billig penning. Det är det enda som smäller riktigt mycket nu. Flera sådana. Jaha. Det var ingen värst fart på de här fyrverkerierna. Jaha. Sicken skit. Ja, då vet vi det. Inga mer tårtor som heter Ripprapp. Det kostar 100 spänn egentligen, men jag fick den gratis. Tur var väl det, för den sög riktigt. Man borde ju mörda dem att känna. Svetslåga!